Mitt namn är Edvard Blom. I den här programserien ska ni få följa med mig till kända och mindre kända platser i staden som jag älskar, Stockholm. I det här avsnittet tar vi en närmare titt på snabbmatens historia. En historia som dryper av flott och myndigheternas iver att utöva förmynderi. Låt grammofonens toner ljuda. I Hötorgshallen finns ju all världens korvar. Starka spanska chorizos, det tyska debreciner, Regensburger, Frankfurter Nürnbergwurst. Allting man kan tänka sig. Och ofta väldigt välkryddat. Även de svenska korvarna var faktiskt väldigt starka gamla tider. Fram till ungefär mitten av 1800-talet. Fast det berodde tyvärr oftast på att det var ganska dålig köttråvara. Korvens inträde som snabbmat i Sverige skedde här på den stora konst- och industriutställningen på Djurgården i Stockholm 1897. Överallt gick korvmadammen runt och sålde varmkorv till hungriga besökare. Men att gå och äta samtidigt, som man så gärna gör idag, det var det inte tal om. Man stod alltid åt. Ända fram till 1940-talet i Sverige ansågs det 50-talet i väldigt, väldigt ouppfostrat för en gentleman att gå och äta. Det står i alla etikettböcker att det får man verkligen inte göra, utan man står still, man äter sin korv. Det här är världsutställningen i St. Louis 1904. Även den en plats för en av de stora nyheterna i snabbmatens historia. Här gjorde nämligen det moderna korvbrödet entrén. Ja, idag finner vi ju självklart att korven ligger och vilar i ett speciellt korvbröd. Men det har inte alltid varit så. Innan hade man nämligen alltid att man fick ett par vita bomullshandskar som man fick låna medan man åt korven. För att inte bränna sig och inte smutsa ner fingrarna. Så då åt man korven med vita handskar och sen lämnade man tillbaka handskarna när man ätit upp. Men det sägs att det förlorade så många handskar så det blev billigare att istället baka bröd folk fick ta med sig. Och då kunde de gå iväg med korven också. Att vara korvgubbe under 1900-talets första hälft var att jobba i motvind. Det var hårt reglerat och nya lagar och förordningar duggade tätt. Man förbjuds att sälja något annat än just korv och några andra små saker. Det prisregleras vilka priser man får ha. Man får bara sälja 200 korvar per dag. Sen måste man gå hem, sen har man tjänat nog mycket för att överleva, anses det. Klockan ett var ett av de första reglerna också, att man inte fick sälja efter klockan ett på natten. Korvgubbar med låda på magen var något av det som retade upp myndigheterna allra mest. 59 har man nästan fått bort dem, då kommer det här att man hotar med totalförbud mot låda. Och det är då Ove Törnqvist sjunger den här, det var en varmkorvgubbe på Fyristorg, han hade låda på magen. Han håller korvarna svarta för han hade sorg, han hade låda på magen. Det gillas inte av lagen. Det fick han inte ha, nej det var inte bra. En låda på magen. Men det förbjuds inte då. Den där protestsången funkar, det blir inget totalförbud. Utan man ger tillstånd för fotbollsmatcher och lite sånt här specialevenemang. Men i princip flyttar de in i små kiosker ganska tidigt. Och med de små kioskerna hade tiden blivit mogen för den andra storsäljaren i det svenska snabbmatsutbudet. Hamburgaren. Precis som korven var det en utställning som blev platsen för introduktionen. H55, konst- och arkitekturutställningen i Helsingborg 1955. Det blev en enorm succé för den nya maträtten. Och hamburgaren var redo att ta sig ut i landets alla kiosker. Det var bara det att det fanns ett litet problem. Det är förbjudet att sälja hamburgare i grillkiosker. Det är nämligen så att vi hade ju den här lagen som sa att man bara fick servera korv, kroppkakor och ett par andra rätter och köttbullar i kiosker. Och allt som inte stod nämnt, det var förbjudet. Till och med ketchup var förbjudet länge för att det inte stod med i listan på vad man fick servera.
Och det är därför vi befinner oss på den här hamburgerbaren i Haninge söder om Stockholm. Här skedde en revolution utan motstycke inom svensk snabbmatshistoria. 1957 började Erik Engström här just på denna korvkiosk Vegabaren i Haninge att sälja hamburgare trots att det var förbjudet. Och myndigheterna blev naturligtvis vansinniga över detta oerhörda brott. Han anmäls, han kallas till förhör och där säger han lugnt bara: "Nej, jag serverar inte hamburgare, jag serverar tillplattade platta köttbullar." Och platta köttbullar fick man ju sälja, för man fick sälja köttbullar enligt lagen, man fick inte sälja de här amerikanska hamburgarna enligt lagen. Eriks listiga försvar tar myndigheterna på sängen och han slipper straff. Han kan fortsätta sälja sina tillplattade köttbullar och Vegabaren i Haninge är fortfarande still going strong och minst lika populär som i hamburgarens barndom. Och man kan tycka vad man vill rent smakmässigt eller av snabbmatskultur, men det var ändå en enorm seger Erik Engström vann för den privata individuella friheten. Myndigheterna ska inte lägga sig vad som serveras i kiosker och vad jag vill äta till middag. Nu kan du själv avgöra vad det sista avsnittet av Edvard Blom Stockholm ska handla om. Gå in på rutan bredvid och rösta på just ditt favoritalternativ.